Hallå Per! Hallå Hector! Hur länge har du bott i Göteborg nu? Sen 1987, så nu är jag nog en tvättäkta i Göteborg. Nej, det är inte riktigt som man räknar. Hur räknar man då? Jo, så här. Har du ätit halvspecial? Hopp. I munnen på vår malmska val. Det är så man vet. Ajå. Cyklat fast i treans spår. Ätit räkorna med skålet på. Det är så man vet. Ajå. Har du någon gång slagits med en fiskmås, blivit tagen av en kontrollant? Har du knött dig in på sjuans öl? Hallå, har du svarat här på namnet Glenn? Har du sovit en natt i Vasaparken? Har du släpat runt en kombaris? Har du sagt till någon vad du är TT? Har du brötat runt på andra lång? Nej, jag har inte gjort allt det där, men jag var tyken mot en tjomme som var open, Hector. Ja, men det är bra. Det är nog typ halvvägs där. Och så har jag målat rundstycken med Ruben Östlund. Bra! Att vara göteborgare handlar ju inte om varifrån du kommer. Det handlar om att sluta vara TT och behöva god så. Men vad har du med gjort, Per? Jag har fiskat cykeln ur kanalen. Jag har tejpat till en abrovinch. Har helskägg även på min flickvän. Kyler backen på min svaleskalv. Jag har hamnat sent på Dancing Dingo. Jag har badat i Poseidons kar. Jag har sovit 4 varv på vagnen. Jag har ropat flöda i trafik. Ja, men det är ju god bra, Per. Jag hör ju att du är en tvättäkta göteborgare.